Hej och välkommen tillbaka. Jag ska gå igenom faktorisera. Men innan jag går igenom det så skulle prata först om multiplikation. Till exempel varje produkt, till exempel vi har 12. Det är en produkt av 12 och 1. Det är också en produkt av 6 och 2. Det är också en produkt av 4 och 3. Det är också produkt av 2 multiplicerat med 2 multiplicerat med 3. Kom ihåg det. Okej, så när vi har till exempel 2 multiplicerat med 6x minus 5 till exempel. För att få produkt av den har vi multiplicerade införut, så har vi 12x och sen minus 10. Och som om ni ser här nu, har jag en produkt, det här är en produkt. Så har jag 12x minus 10. Och den här 12 kan jag använda som 12 gånger 1. 6 gånger 2, 4 gånger 3. Jag kan inte multiplicera med 3. Jag kan inte använda den här just nu, därför den här är tre faktorer. Jag behöver bara 2 faktorer. Och den här, negativ 10, kan vara negativ 5 och 2, inget mer. Om jag ska kolla nu, mellan dessa 2, så har jag en gemensam faktor. Den som jag ringer in är gemensam faktor. Och då lägger jag den utanför parentesen. Alltså bryta ut betyder det. Så motsatsen till att multiplicera in som vi gör det här är att bryta ut. Eller motsatsen till produkten är faktorer. Att multiplicera, motsatsen är att faktorisera. Okej? Så har jag 2 där nu. Det vill säga, den som är kvar i 12 är det bara 6 och x. Och på andra är det bara 5. Som ni ser, vi gick tillbaka till den vi hade innan. Ett annat exempel, jag kan ta kanske en annan penna där. Jag har 2x är därmed 8. Så här jag skulle kunna säga 2x och 1. Jag skulle kunna också 2 och x där. De är, den här är en produkt, det här är faktor till 2x båda. Och den här, då har vi 4 och 2. Så ser vi att vi har som är gemensam faktor. Så bryter vi ut den, lägger vi utanför parentesen, sen skriver vi de som är kvar. Så, då är vi klara med det. Ett annat exempel är 3. A upphöjt till 2, så 3 med A. Och den här ser vi att vi har 3A. Och A. Och negativ A kan vara negativ 1 och A. Så vet vi att vi har A där, vi har A där. Det är den som vi ska bryta ut. Den som är kvar, vi har bara 3A och vi har bara minus 1 på den andra termen. Så vi tittar ett till exempel. Så har vi 8a, så tar det här med 2a. Ja, 20, inte 2. Det är där med 4. Den som är uppe kan vi, den som är 8a och minus 20. Den här 8a kan vi skriva som 4 multiplicerat med 2a. Det här är 8a. Och minus 20 kan vi negativ 5 och 4.
Alltså multiplicera med 4. Kanske bättre att jag skriver här. Så har vi 4 som är gemensam faktor. Så skriver vi 4 där. Den som är kvar första termen är 2a och sen minus 5. Dividerat med 4. Ser vi att 4 dividerat med 4 är 1. Så har vi bara 2a minus 5 kvar. Jag hoppas verkligen att ni förstår den här tredje. Många kanske skriver så här. Det går bra också att skriva på det här sättet. Vi har 8a dividerat med 4 minus 20 dividerat med 4. Så har vi 2a minus 5. Det är också okej. Men aldrig så här. 8a dividerat med 4, a där, minus 20. Det här är fel. Det måste vi dividera till båda. Eller faktorisera först. Okej? Jag hoppas att den har gett er lite vad faktorisera betyder. Och jag ska lösa alla uppgifter i boken. Och jag föredrar att ni löser dem först. Och sen om ni fastnar någonstans. Så ni kan titta på mina lösningsförslag. Men annars är det bättre att ni löser dem först. Ha det bra.